Klund blir överspelad om två mot etta. Kopacka, han får väl nästan ta skottet själv här. Försöker dribbla och gör det bra. Ut i hörnet. Kinnvall. Här finns stora ytor. Nu kan det vända åt motsatt håll då igen. Ölund. Och med sig Kopacka får över till honom som avgör. Kinnvall. Indra Kins. Passar Kopacka. Det är vacken. Du är 1-0 för Brynäs. Till Kopacka. I mål. Jack Kopacka gör sitt andra. 6-2. Indra Kins. Indra Kins. Passning är bra. Och den sitter i mål. Men Kopacka har med sig just Bertilsson. Kopacka på slutet. Kopacka. Två mål i powerplay blir tre. När han Brynäs går framåt här för 2-5 och mål i tom målbur. Kyligt agerat. Bra värderat från Indrasis som tar fram pucken till Kopacka. Det kan bli till en vändning. Indrasis är först där med sig Kopacka. I mål. Det är kvitt. Och då kommer Brynäs 2-1. Skott och mål. Här kommer alltså första målet i matchen. 6-17 in i den. Passningen smart till Billings. Den flyttas ut på en högersida. Där kommer skottet och då är det 2-0. Initiativ tidigare 2-1 situation. Kommer passning nu. Eget avslut i mål. Den senaste matchen. Och här är Kopacka. Här är bra jobb. Skott igen. Flera Brynäs lägen och 8-2 igen, och här kan Brynäs stänga matchen och kommer så att göra det. Jack Kopacka i den första perioden. Det står 3 mål i den andra. Jack Kopacka. Det här är de bra på. En spelvändning där Jack Kopacka 2-1 här. Jack Kopacka igen med sitt 21:a mål. Gör det lite nervöst igen. Kopacka, då är det andra mål. Ben, det är mål! Och framfastningen, den går via Ben istället till Kopacka som gör 3-2. Fonen lämnar över till Kopacka. I mål! Jack Kopacka! Kan Brynäs skapa det här längre anfallet? Där sitter reduceringen. Jack Kopacka gör sitt 26:e mål den här säsongen. Han har bra fart. Försöker att ta en puck och lyckas! Jack Kopacka reducerar. Svår hantering lite där. Larsson spelar över. Nu finns möjligheten för Jack Kopacka. Som så många gånger för den här blocken. 3-1. Kopacka finns med. Ölund finns med. Kopacka i mål! Brynäs leder 1-0. Jack Kopacka. Ja, bra. Tärnström som tar sig in. Får yta och Kopacka drar direkt och då är det mål. Vilket spel! Vilket... Med rätt överläge. Chad Billings. Kopacka skjuter. Det här öppnade sig för Brynäs att öka på. Det är god fart och det är 4-0. Jack Kopacka.